För lite drygt 2 år sedan så var jag på en bar som heter A Bar Called Gemma. Eller den heter så fortfarande, och det är lite grunden till hela det här avsnittet. För då så var det en bar som verkligen flyttade ramarna för vad cocktails kan vara. Och nu 2 år senare så gör de fortfarande det. Så det ska bli väldigt inspirerande, och det känns väldigt kul att kunna ta med er tillbaks till Gemma. Träffa Johan som driver krogen och höra hur de ser på det här med cocktails och sitt egna cocktailprogram också. Och möjligtvis ta oss bakom kulisserna och faktiskt se vad som krävs för att kunna leverera den där typen av drinkar med den servicen som de har där. Så ja, med det sagt så tror jag vi tar oss till Gemma helt enkelt. Där, då är vi snart klara. Yes. Vi behöver hämta lite is, för den ska vara fresh såklart. Så häng med mig. Ska vi hämta lite, kolla lite bakutrymmen här. Gemma ligger i ett ganska stort hus. Det är ett coworkinghus där man alltså slår ihop massa olika företag av olika storlekar. Studio som en till två man startup. Här bak kommer vi in i, vad ska man säga, våra bakutrymmen som är så viktiga för oss. Och självklart något som är väldigt viktigt är såklart is. Här är vi 3 olika maskiner. Vi har vår krossismaskin som producerar helt fenomenal härlig krossis. Underbar. Vi har även Hoshisaki kubis. Helt fenomenal att både röra och skaka med, och den ska vi ta med oss. Ja. Kör på här. Så. Sen har vi även våra 5x5 bitar som ser ut så här. Helt fantastiskt. Fungerar utomordentligt. En annan sektion av vad som är viktigt för oss är självklart våran preppkyl. Där mycket kommer ifrån. Så här har vi den. Och som jag brukar säga så, you're only as good as your back office. Så man kikar in här så har vi ju allting markerat efter allting. Vi har olika drinkar, vad det nu än är, eller olika spritsorter, våra klarifieringar och våra olika typer av silar. Vi har våra olika spritblender och sådär. Vinerna alltid labels ut så man ser vad det är. Så att jag kan egentligen säga till vem som helst att gå och hämta en liter pearly. Nu bara titta här. Och sen här kan man ju till exempel se då vad vi gör med citroner. Vi använder ju zesterna till massa saker. Men det betyder ju inte att citronen är klar för det. Så det här pressar vi ju såklart sen. Och sen gör vi faktiskt en till sak på det. Vi använder oss av vatten eller annan vätska för att urlaka allting som finns i det. Och det kallas att göra en husk. Så här har man sånt. Så ingenting går till spillo här. Vi använder allting. Här har vi olika kylar bakom här. Här har vi liksom alla batches på drinkar. Här åker ju liksom saker ner. Så vi alltid har förberett när gäster kommer. Våra frysar, då får du komma runt här lite grann. Om du kommer och ställer dig bakom mig. Så kikar man in här till exempel. En av våra 2. Alla våra highballs då. Frysta såklart. Om det är en gin och tonic eller om det är en bärs får du frysta glas. Sen har vi förhackade isbitar i de här glasen. Vi har kalla champagneglas som är jättehärliga. Här ska vara påfyllt och snygga rader hela tiden. Så har vi även en frys precis bakom det där, så vi byter plats, du och jag. Kan man kika in här, är lite mörkare. Här har vi 3 olika glas, eller 4 olika glas. Vi har vår V-shape, vi har vår kupett. Vi har frysta, härliga rocksglas. Och sen så har vi självklart frysta kupetter. Här. Allting ska vara kallt och nej, samma sak här. Viktigt med raka rader. Självklart is som ska vara fint. Så allting hålls rader hela tiden. Vår drinkmeny är uppbyggd på det här sättet. Om ni kikar på flaskorna här så är de markeringarna visar kapitlerna. Så här har vi kapitel 1. Vi har kapitel 2 som sen fortsätter här uppe.
Sen är vi kapitel 3 som fortsätter här. Så allting är gjort i ett skede som gör att vi kan följa det lätt, snyggt och smidigt. Bittersen här, de går ju olika mycket hela tiden. Samma sak där, alfabetisk ordning, våra fortifierade viner, alfabetisk ordning och även juicer. Så här ser vi till att det ser exakt likadant ut varenda dag. Det är påfyllt, snyggt och härligt. Så att det blir lätt för alla att arbeta hela tiden. Alltså varje gång när jag är som gäst så slås jag liksom av hur ni pratar om smaker och liksom drinkar och hur ni har tagit det till nästa nivå. Mm. Och det är lite grunden till hela avsnittet skulle jag säga. Att få prata lite grann med dig mer om hur du tänker, för att det finns ju klassiker såklart. Och det kan vara lätt att ta till sig smaker när de kommer i 3 ingredienser. Daiquiri, rom, lime, socker och så vidare. Mm. När man läser era meny så är det ibland smaker som man kanske aldrig har hört talas om. Kombinerat med lite mer vanliga ingredienser och så här. Men alltså, hur tänker ni när ni skapar drinkar här? Givetvis så en viktig aspekt är att det alltid ska utsöndra Gemmas DNA. Att så här blandar vi drinkar här. Och hur är det då? På ett sätt så grundar det sig, precis som du sa, i de klassiska sakerna. Har man koll på det och förstår det klassiska så kan man också börja utvidga liksom allt form av smak och twista fram och tillbaka. Men vi har ett väldigt tydligt DNA att saker ska smaka mycket. Och det är liksom att du ska få en bild, en smaksensation som liksom drar dig fram och tillbaka. Och det är det verkligen får din tunga att liksom arbeta och även liksom huvudmässigt också. Att du känner att wow, det här är andra saker. Vi nöjer oss aldrig med någonting som bara är bra. Utan det ska vara fantastiskt jävla bra. Och det tar tid. Men vi är väldigt självkritiska och vi själva vill åstadkomma precis just det. Så att... det är väl DNA. Mycket härligt, intressant. Men igen också så ska man kunna känna igen lite för att inte vara borta i någon liksom värld av saker som ni inte har en aning om alls. Nej, men jag fattar det. Och jag tycker att det är precis den balansen ni får till i liksom drinkarna. Jag har ju haft förmånen att dricka igenom hela första menyn som ni gjorde här. Mm. Och en stor del av den här menyn också. Mm. Gemma, en av de första drinkarna som man slår upp här i menyn. Kan tänka mig en stor serie här också. Ja. För den har väl varit med sedan dag ett? Den har varit med sedan dag ett. Den skapades ju liksom i ett pantry här bak när vi höll på att bygga allting. När vi stod här på nätterna och målade och slipade och spacklade och grejer och fixade. Och så sa vi det just att ska vi skapa en drink som i sin tur då har etablissemangets namn så måste den också reflektera vad Gemma är för bar. Och Gemma är till för alla. Alla är välkomna här. Så då ställde vi oss lite olika frågor. Det är ungefär som att säga, men okej. Generellt sett då, så tycker folk om gin. Det skulle vi kunna hålla med om. Ja, och då är det den första ingrediensen som står där. Precis. Och sen sa vi så här, men generellt sett tycker folk också om en skakad, syrlig cocktail. Mm. Där borde det vara med, eller hur? Absolut. Så att om man tittar på det klassiska då, så har vi tagit inspiration i Gemma från 2 stycken klassiska drinkar. Dels så bisnis, alltså gin, citron och honung. Mm. Och sen så har vi tittat på gimlet, gin, och konserverad lime egentligen då, om man gör en, liksom den klassiska, eller om man gör en fresh så är det egentligen en gin daiquiri. Mm. Vad vi har gjort är gin och så har vi gjort en maceration på sake och pistagenötter 24 timmar. Sen så konserverar vi lika delar grapefruktjuice, limejuice med äppelcidervinäger, salt, honung och raffinerat socker. Och så kickar vi till det med ingefära. Ingefära älskar folk. Och det är någonstans en lite som en inkörningsport i vad som komma skall. Det är lätt att förstå Gemma som drink. Det är lätt att förstå Gemma som bar för att man är välkommen precis hur man är. Men också skapa den här tilliten mellan oss som bar till gäst. Det kan vara en sån där drink som när man tittar i vår meny som du säger ibland så finns det ord som man bara gud jag fattar ingenting. Men att kunna ta Gemma, det är därför också placeringen den har som först och kunna känna så här gud vad skönt, jo men jag tar en sån. Och därigenom ska vi börja förmedla vad vi faktiskt håller på med. Så vi kanske ska börja med att göra Gemma. Thank you.
Och det är just, det är så väldigt mycket smak här. Men det är också så här, du känner igen det på något sätt. Fast du känner igen det som den här syrliga drinken. Mm. Det här skulle på ett sätt kunna ha varit en daiquiri eller en gimlet eller liksom en French 75. Absolut. Men så finns det liksom ett lager av smaker här som inte känns igen som vanliga smaker i drinkar som man vanligen dricker. Och jag gillar det så mycket. Och det är väl pistagen då, sacken finns där och... Just att du får det, tack snälla. Just att du får nötterna där är ju liksom en del av fetma också och bygger upp lite sälta i det hela som gör att du får en större sensation i munnen. Samtidigt konserveringen gör ju också att du får lite så här nästan lite syltig känsla att den ligger ordentligt, ligger kvar. Du kan liksom dra runt tungan egentligen i hela munnen och fortsätta att bara smaka allting som händer. Mm. Samtidigt som du säger så är det på ett enkelt sätt beskrivet. En skakad, syrlig gin-cocktail. Reverend Rye. Reverend Rye. Alltså. Vodka, mojo. Moscato d'Asti, karamelliserat päron, rostad råg. Som en typ old fashion. Ja, helt korrekt. Helt korrekt. Såklart, som ni säkert ser på serveringen här, är rätt oortodoxt. En old fashion vill man ju egentligen så där kanske ha på liksom ett rocksglas och is och så. Men vi valde att servera i lite mer som ett seltzerglas. Mm. Av den anledningen att sensationen som vi var ute efter blev inte den som vi var ute efter på ett rocksglas och en rocks. Utan vi ville ha en lite mer elegantare approach på drinken. Blir det för ruffigt liksom i ett rocksglas eller? Smakerna som vi ville komma ut och hur du ska ta hand om drinken. Alltså både psykologiskt och liksom smakmässigt blev mycket bättre på det här sättet. Mm. Vi tittar ju också väldigt mycket på både färger och form av glas. Som är också det initiala som du får när du tittar på en drink. Vi börjar ju med det, innan vi ens smakar på det. Oj, nu börjar vi liksom tänka oss hur det här kanske ska kunna smaka. Av den anledningen så valde vi just den här typen av servering. Just för att den skulle bli lite lättare på det sättet. Även om den är i klassiskt mått mätt en vodka old fashion. Mm. Med lite brudslöja på toppen. Ja! Precis. Ja, nej, men du, så, namnet då, Reverend Rye. Reverend är en titel inom liksom, kyrkan i amerikanska kyrkan. Då, att vara en reverend. Mm. Uppenbarligen brudslöja är någonting som är väl tillsammans med kanske rosor den vanligaste blomman i just kyrkor. Så där blev det den. Här har vi då Belvedere Rye Spirit som vi fortsätter att smaksätta med rostad råg. Mm. Nu gör vi en infusion där eftersom rågen är varm. Vi gör ett päron rock candy. När man gör ett rock candy så handlar det om att man startar en karamellisering av socker i en panna. Så kan du stanna det med vatten. Då har du liksom en rock candy. Men för oss då så säger vi så här, men varför måste vi hålla oss till att bara släcka någonting med vatten? Du kan ju byta ut en vätska mot vad som helst. Och i det här fallet så har vi bytt ut den mot just päronjuice. Moscato d'Asti, ett pärlande, mousserande vin som just har de här stensfruktsapproachen som bara vänder sig eller gifter sig fantastiskt med päron och candy. Och så har vi vetiver från Moya, en likör som har lite parfym. Vetiver utvinns av ett speciellt gräs som finns i Asien. Då. Så att du får den här lilla twisten. Du vet att du är inne på en vodka old fashion, men det är någonting där i som kommer att få dig att som täcka till. Vad vill du att jag ska känna nu när jag smakar på den här? Någonting nytt. Någonting nytt? Mm. Ja. Smackandet. Men alltså... Okej, det första jag tänker på det är liksom karamellen på något sätt. Mm. Rock candy. Mm. Men sen så händer en massa saker. Råg. Mm. Och sen så blir det lite som med den här drinken. Sen kan jag liksom inte riktigt sätta smakprofilen för att helheten är smakprofilen. Just det. Med råg och karamell och runt omkring där. Mm. Ja, men det är roligt liksom. Det här är väl en till bevis på just DNA som vi är ute efter. Det ska smaka mycket, det ska hända saker. Och inte med det sagt, det ska smaka mycket just alkoholmässigt. För det är inte det som är tanken. Vi går ju totalt ifrån allting som har att göra med liksom 3, 4, 5, 6, så här, utan vi gör ju en balans som passar för drinken. Mm.
Om det är 3 centiliter, om det är 9 eller 6,5 eller 7,2, det är liksom det oväsentligt. Utan vi är ute efter bilden som är total. För mig är det här en av mina favoriter. Den skapades faktiskt hemma i mitt kök när jag hade precis fått nys om den här nya produkten och började där och greja och fixa. Och... Det är det jag uppskattar med att gå på en riktigt bra krog eller en riktigt bra bar. Liksom att dels att få servicen och bli omhändertagen på ett härligt sätt, men också att få med sig ett intryck som du kanske inte visste fanns ens. Lite som att åka på en resa också. Absolut. Du vet vilken typ av resa du är ute efter. Men du vet inte vad som kommer där. På Men sätt. Innehållet kan ju förändras på varje resa. Så känns det när jag dricker de här drinkarna. Liksom att det känns som jag känner dem på ett sätt. Men det är ändå nytt. Och jag uppskattar det mycket. Och därför ser jag fram emot den tredje drinken. Ja, det här känns kul. Då ska vi ju då ta dig på nästa drink. Tredje. Och vi ska faktiskt lansera våran nya Whiskey Sour nästa vecka. Whiskey Sour känner ju du till, känner många till. Fantastiskt bra drink liksom. Med whisky och citron, socker och äggvita och sådär. Men här är lite grann på hur vi kan då ta oss an någonting så klassiskt och så betydelsefullt som ändå Whiskey Sour är. För det är ju en drink som folk kan dricka. Många. Men nu lägger vi till på hur vi applicerar en kreativ process på det. Så uppenbarligen så ska vi skaka den här. Och om det är någonting som vi har kommit överens om inom Gemma så är det att vi ska fortsätta jobba med citron och lime. För det är ett klassiskt sätt att arbeta och det är någonting som fungerar i vårt DNA. Så vi kommer börja med citronjuice i det här fallet då. Vi var ju inne på en annan typ av sak med Reverend, att man kan byta ut vätskan i olika saker. Här har vi någonting som vi kallar för en citrushask. När man har pressat citroner och även använt zesten så kan man lägga det i vatten så urlakar vattnet det sista som finns kvar. Du får en mineralisk citrusvatten. Men det är samma sak där kan du ändra. Så här har vi tagit vitt vin. Som alla barer har runt om i hela världen, men som kanske inte alltid varenda droppe säljs. Så allt det spillet har vi tagit och så har vi lagt det i då så trasiga citroner kan man säga. Så här kan man kalla att vi har gjort ett citrushask på vin. Där har vi en femtedel med honung och 4/5 med vanligt socker. Sådär. Vi ska ha lite bitters i och vi väljer att lägga i drinken istället för på. Det kan man ju också göra. Nu kommer lite roliga saker. Vi har valt att använda oss av scotch. I det här fallet Naked Malt. Som vi kommer att börja med. Några milliliter av det. Och sen så kommer nästa lilla twist. En sour som är traditionell, allt som är äggvita. Vill du åstadkomma någonting som är lite krämigt och mjukt och härligt. Det är lite det som äggvitan gör. Så vad vi har gjort är att vi har gjort en scotch milk punch. När man gör en milk punch så använder man sig av både citron och mjölk för att klarifiera någonting. Det har vi i sin tur också smaksatt med plommon. Så här har vi en naked scotch milk punch med lite plommon. Kan du få smaka alltså, lite det är nästan en färdig drink du har den där flaskan. Nästan. Alltså. Ja. Nästan. Men om du smakar på det här så kommer du säkert känna hur krämigt och fantastiskt stort och liksom vad som händer här. Det smakar som en kombination av citrusjuice och grädde. Yes. Och om man ska göra en krämig, härlig whiskey sour så då börjar vi med det. En milk punch tar ungefär en dag att göra. Så det tar ju lite tid. Vi ska förstärka det här med lite umeshu. Umeshu, en plommonsprit. Vi hade ju plommon i milk punch, det kommer ni säkert ihåg. Och sen för att jobba vidare med vinet som vi hade i våran vinhask så har vi även lite torr sherry. Ägg. En sån där sak som väldigt många kan vara allergiska mot. Så det jobbar inte vi med på Gemma, utan vi använder oss av burrata-vatten. Burrata-vatten... Uteslutande, eller? Ja. All right. Så burrata-vatten, det är alltså det vattnet som en burrata ligger i. Det är alltså i princip vassle. Och vassle som emulsion, eller gör en emulsion, är absolut fenomenalt. Kommer smakar absolut ingenting till själva drinken. Äggvita vet man ju att om den inte liksom är färsk så kan det vara lite möggigt. Sådär, va? Så då använder vi burrata-vatten istället. Jag tror det är ett ostvatten som ni använder. Alltså, alltså det som omsluter burrata. Vassle. Vasslevatten. Och när vi kör, när vi gör någonting med vassle eller med äggvita så ska vi dubbelskaka så att vi får in
både luft, vad som händer här inne just nu är ungefär som att man skapar en maräng eller grädde. Vi slår in massa luft här, va? Självklart ska det här då skakas igen ordentligt med is. Innan vi kör igång det där så tar vi upp ett kallt glas. Skakar ordentligt. Ni jobbar med den här champagneflöjten som sourglas, eller? Ja, det är vårt sourglas. Ja. Ett ståtligt härligt. Om man tittar långt tillbaka i många olika cocktailböcker, till exempel Imbibe, alltså det Wunders fantastiska historiska resa genom cocktailens historia. Så liksom, så ett väldigt klassiskt sourglas, gärna på fot, ganska smalt. Sen kommer vi att avsluta det här med någonting som också är väldigt viktigt. Det är ju näsan på drinkar, det är också någonting, va? Så vi lägger faktiskt bara en whisky mist på toppen av just Naked Malt. Och från och med väldigt, väldigt snart så har vi Jammas Whisky Sour på Scotch. Jäkla bra skum alltså. Ja. För det är liksom, det är ju ett äggviteskum i princip om man kollar på liksom hur drinken ser ut och hur det lägger sig på toppen. Men det är alltså ingen äggvita här i. Fantastiskt bra. Men alltså... Hej. Jag vet inte vad jag ska liksom... Ja, kul. Det gläder mig. Den du är där... nöjd med den här drinken? Vad säger du? Du är nöjd med den här drinken? Ja, vi är nöjd med den här drinken. Ja. Vi är nöjd med alla våra drinkar. Men det är också för att vi spenderar så jävla mycket tid på det. Vi vill hitta det nya. Vi vill hitta någonting som... Liksom på ett sätt... Det här är en whisky sour. Mm. Det är whisky, det är citron och det är socker. That's what it is. Men vi väljer att titta på hur kan vi göra det här på ett modernt sätt men fortfarande hålla kvar i den klassiska grunden. Och liksom måttmässigt sett så är det väldigt likt liksom en 532 om man säger så, som är ett fantastiskt mått på mycket klassiskt. Liksom. Men vi väljer att vrida och vända och trixa och fixa och greja för att skapa en helt annan smakbild. Men att få en whisky sour som det där, det är en whisky sour. Ja, det är ju exakt det. Och så finns det liksom annat där. Dels den här liksom lite lätt oxiderade känslan från sherry. Yeah. Men plommon är nästan ännu tydligare. En fruktig whisky sour på något sätt. Mm. Hade jag blindprovat den här så hade jag nog tänkt att det är en whisky sour med ett fruktigare sockerlag i grunden på något sätt. Yeah. Och så här, en så enkel beskrivning kanske inte gör sig riktigt rättvis för vad jag smakar här, men liksom jag vill dit. Det är en fruktig whisky sour. Mm. Utan att gå ett så stort steg bort från drinkens ursprung. Mm. Så. Och någonting som jag kan tycka är lite knepigt ibland när jag liksom experimenterar själv. Liksom, ofta hemma i mitt kök. Så här. Mm. Okej, nu vill jag hitta drink, en ny typ av drink. Liksom. Just det. Vart börjar man någonstans? Mm. Jag brukar börja med en klassiker, men hur tänker du liksom, när du vill ta fram nytt? Nej, men jag tror inte jag är egentligen olik från där du börjar. Att man liksom tänker så här, det här är liksom, du vet, grundpelan. Hur kan vi göra? En kreativ process för oss kan ju vara då att vi säger att nu ska vi göra en spritig drink på is. Typ old fashion eller Negroni-variant. Och så börjar man ju någonstans att titta på hur kan vi göra det intressant, vad kan vi göra, hur kan vi twista, vad kan vi greja men samtidigt hålla kvar. Där till exempel den här är ett utomordentligt exempel. Hur kan vi göra en whisky sour på vårt sätt, alla Gemma, som beskriver vad vi gör men som fortfarande håller kvar i någonting som är så faktiskt tydligt som det är. Så det kan vara olika saker. För mig kan det också vara att jag träffar människor, jag känner dofter runt omkring, jag läser om saker, jag äter någonting, jag får inspiration av musik. Allting går för mig att kunna uttrycka sig på det här sättet. För det här är ju mitt uttryck. Mm. Det är din konstform. Det här är min konstform. Det är så jag får utlopp för det här jag vill göra. Och det är jätteroligt. Det är jättekul. Och det är precis det som du sa där som är liksom en stor del av anledningen till att jag älskar att komma hit. Ja, tack. För att det känns verkligen när man dricker dina och Gemmas drinkar. Liksom. Det är någonting
extra vecka. Tack.